Hej! Jag fick reda på att de flesta fjädrar som säljs i affärer är från riktiga fåglar. Det kändes inte så bra, så då googlade jag och bara hur gör en egna fjädrar och upptäckte att det går att göra pappersfjädrar. Så jag tänkte dela med mig av det till er. Du behöver papper av något slag. Det här är krepppapper som är typ nästan som silkespapper fast lite fjädrigare. Men det går lika bra att använda typ vanligt papper, tidningspapper om du vill ha tidningsmönstrade fjädrar. Du behöver spaghetti. Jag har jättetunn spaghetti för det var det enda vi hade hemma, men det går minst lika bra att använda vanlig spaghetti. Du behöver en sax och en blyertspenna. Det är frivilligt, men du kan även använda maskeringstejp för att tejpa biten längst ner på spaghetti för att det ska se lite mer fjädrigt ut. Wow, vi kör! Rita upp en fjäder på det papper du valt. Jag har länkat en mall i beskrivningen, men det går lika bra att rita på fri hand. Klipp ut fjädern. Rita av fjädern du precis gjort och gör en till likadan. Jag har 2 tunna spagettistrån till varje skaft, men om du har vanlig spagetti räcker 1. Lägg spagettin på en av fjädersidorna och mät upp hur långt skaft du vill ha. Och klipp av spagetti. Vill du ha ett mer realistiskt skaft kan du maskeringstejpa änden på spagettin. Se till att allt som kommer att sticka utanför pappret är täckt av tejp. Klipp till änden så att den inte är helt rak. Limma en rak sträng i mitten av fjädern. Tryck fast skaftet på fjädersidan och låt den tejpade delen sticka ut. Täck spagettin och den synliga fjädersidan med lim. Lägg på din andra fjädersida och se till att den ligger åt rätt håll ifall den inte är symmetrisk. Dra med fingrarna längs spagettin så att skaftet blir synligt. Tryck till med fingrarna så att det blir ordentligt ihoplimmat. Låt torka och se till att det är torrt innan du fortsätter. Om det behövs kan du sedan klippa till kanterna. Nu ska du börja klippa snett in mot mitten längs med hela fjädern. Klipp så tunt att tålamod till ungefär. Och nu är det klart. Jag tycker det är ganska lätt och går hyfsat snabbt, så det går att göra flera fjädrar. Så ja, nu vet du förhoppningsvis hur du gör egna fjädrar. Så här ser 2 av mina fjädrar ut. Jag blev mest nöjd med den här, för den ser ut som en riktig fjäder. Det här ser ut som en tidning typ. Det råkar bli så att den på ena sidan handlar om företagsobligationsfonder. De är tydligen svåra. Och på andra sidan handlar den om Leif Mannerström. Woho! Så intressanta fjädrar kan du få. Gör egna fjädrar, människor. Så ja, nu tänker jag hålla mina fjädrar helt enkelt. Som en bör. Hejdå!